Du vill säga ett varmt välkommen till Mattias till Guldbaggegalan. Tackar, tackar. Ja, och så ett stort grattis nu ju. Du har blivit nominerad till bästa manliga huvudroll för filmen 438 dagar. Det stämmer bra då. Ja, hur känns det då? Jo, men det är roligt, det är roligt. Ja. Ja. Alltid kul att bli nominerad. Ja, det är alltid kul att bli nominerad, så är det, absolut. Var det väl en vinst i sig? Ja, absolut. Och sen är det kul att filmen får den uppmärksamheten. Ja, vi som har jobbat med den tycker det förtjänar. På tal om den här filmen, den här är en ganska viktig berättelse att berätta. Mm. Känns det extra kul att få vara med om det också? Absolut, det är klart att det finns en värdegrund i filmen. Så det är klart att det gör att man känner en viss stolthet över att ha fått vara med i en sån film. Mm. Helt klart. Och de ni spelar, du Gustav, var det Johan och Martin eller de heter? Ja. Vad har de sagt efter filmen? Vad var deras reaktioner? Johan har varit väldigt positiv. Det hade jag spelat. Yeah. Martin har varit mindre positiv, men jag har inte haft någon kontakt med honom. Jag har bara läst lite här och var, men ja, vad ska man säga om det? Jag vet inte. Nej. Men för önskar stort lycka till ikväll, så håller du tummarna för dig. Tack så fan. Tack, tack. Det här var det.